tittar på den andra V5-avdelningen då, startlistan där som innehåller 10 hästar helt utan ändringar, och vi har en stor favorit här också. Ja, häst nummer 6, Pretty Girl, tränas av Vidun Neuroth och rids av Fredrik Johansson. Vi är nu alltid när han gästar Sverige. Alla 10 stona på plats i startboxarna. Starten har gått. V5 avdelning 2. Favoriten 6, Pretty Girl. Perfekt ur boxarna. Hon var kolugn i boxarna och ser kanonfin ut kort efter start. Nummer 1, Miss Commotion, tog ledningen efter att ha bråkat en hel del. 4, River All är 2. Favoriten 3, Pretty Girl 3. Och 7, By the Book har fjärdeplatsen när de har ett varv kvar till mål. Det var lite trubbel i boxarna, Pia. Ja, Miss Commotion var lite för het och försökte tjuvstarta helt enkelt. Bröt sig ur boxarna, vilket innebär att alla andra fick vackert stå kvar och vänta. Påverkade hästarna? Ja, det kan göra. Det är nervöst att stå där inne. Inga rörelser, inga förändringar. 1, Miss Commotion. 4, River All. Och favoriten 6, Pretty Girl. Invändigt 2, Satanic. Utvändigt om den, alltså 7, By the Book. Nu är de i närheten av Hans G. Och det är väl så att trycket ökar där framme. Det är nummer 4, River On, som har lagt ett bestämt press på ett Miss Commotion. Där bakom ser ni orange och grön jockey Fredrik Johansson som rider favoriten 6, Pretty Girl. Hon ser lugn och perfekt ut. Bra med utvändigt där, och nummer 3, Wings of Dove. Och nu får plötsligt Fredrik Johansson bekymmer och tvingas rida på Pretty Girl. Fördel 3, Wings of Dove, tycker jag, Håkan. Andrans favoriten gjorde ett ryck mitt i loppet. Om det var taktiskt korrekt eller inte vet vi om sådär 600 meter. Men hej och hå var de går. Kommer de orka till mål? Vad ska de ha krafterna kvar till sista 100, Fia? Ja, det var absolut ett härligt ryck av Kim och Fredrik. Det var helt överrumplad, men det blir en hård fight. Kim och Fredrik, upploppet ner. De där har kämpat så många gånger, sida vid sida, nos vid nos, sadel vid sadel. Jag tror att de skaver av varann färgen på stövlarna just nu. Sida vid sida med ett litet övertag för nummer 3, Wings of a Dove. Men inte tänker Fredrik upp, han kämpar sig tillbaks. Var har du dem, Hans G? Är det nos vid nos? Skandinaviens två skickligaste jockeys kör upp före. Först över mål, andras favoriten. Wings of Dove. Kim Anderson nosar ut favoriten 6, Pretty Girl. Det här är racing när den är som bäst. Två underbara hästar och två skickliga jockeys sida vid sida hela upploppet ner. Alltså jag kunde inte ens se att Fredrik har någon mån att röra sig i sadeln. Så nära ligger de varandra. Ja, han har svårt att kunna få Pretty Girl att göra det yttersta, och Kim har fördel där. Arga konkurrenter på banan, den bästa kompisar blir bred. Det här var en trevlig gest. Resultatet av VFMs andra avdelning alltså, som går i favor 3, Wings of a Dove, som tränas av Bosse Norman, reds av Kim Andersson. Vinner före 6, Pretty Girl, och 7, By the Book. Vinner åt sig 3,12, komben 3,6. Betalar åt sig 4,80 VFM-värdet efter två avdelningar nu. 75 kronor.